Alltså jag var på den på Gråtan. Jag skojar inte. Alltså jag var den 28 någonting. Alltså jag var den på den Gråtan. Ärligt talat. Jag tog en kille där han som stängde. Egentligen ändå tipset som finns är att man måste spela mycket. Vi tränade 13 dagar. Ja. Du är så bra ifrån.